Därför kräver Centern att marschen in i kärnkraftssamhället avbryts. Det ska ske genom att de tre reaktorer som icke är påbörjade aldrig byggs. Att arbetet på de fem som är under byggnad avbryts så snart kontrakt medger detta. Om kontrakterna inte medger det så får de byggas färdiga, men de får aldrig laddas. Och genom att de fem aggregat som är i drift, för dem upprättas en beredskapsplan för successiv avveckling. Denna plan ska sättas i verket så snart den är upprättad om säkerhetsfrågorna inte är lösta. Detta är en energipolitik för ett välfärdssamhälle med ansvar för kommande generationer. Det är den säkraste grunden för svenska insatser i kampen mot kärnvapenspridningen. Olof Palme, kan du stå här ikväll i denna talarstol och försäkra att du ger åt dagens generation, åt kommande generationer, ett bättre samhälle när du vill ge åt dem ett kärnkraftssamhälle? Kan du göra denna försäkran här ikväll?